38-48 eller 41-43 skulle jag säga hon här. Vi börjar med A. Är 59 dividerat med x är lika med 4. Vi vill inte ha x i nämnaren, så vi tar upp den genom att multiplicera båda led med, inte med 4, med x. Med x. Så har vi, den här blir 1, så har vi bara 59 kvar där, så har vi 4x. Så dividerar vi båda led med 4. Så har vi x är lika med, vi ser, 1, sen 2, sen har vi 1 kvar, 10 kvar. Nej, det var fel nu. Jättefel, jag gör det jättefel. Så har vi 19 kvar, så 16, 6. Och då blir det 3 kvar. 16, ja. Var är min? 30, 28, 7. Sen har vi 25. 16,75. Ska jag titta också på mina räknare. 59 dividerat med 4. Nej, det var 14. Ja, just det. Det var 16, ja. Precis. Så det måste vara 14 där. 14,75. Mm. Där har vi B. Och där har vi B där. Där har vi 2,4. Lika med 19,8 dividerat med x. Vi vill inte ha x i nämnaren, så vi multiplicerar båda led med x. Där har vi 19,8. Lika med 2,4. X dividerat med 2,4 båda led. Därför det är multiplikation. Så där har vi 1x bara nu. Där har vi 19,8. Orkar inte. Utan mina räknare just nu. 2,4 med förskillningen och allting. 8,25. Man kan dividera det med 2 först eller så. Så får ni. Om ni vill inte använda mina räknare.